För mig är ju Underdog en roman om huvudpersonen Johan Kraft tillsammans med sin 5 år äldre syster Monica, The Brain, som är den skärpta i familjen, och så deras ensamstående mamma Bodil, morsan kallad. Och så är det den fjärde huvudpersonen som är tiden, alltså vad tiden gör med oss och vad vi gör med tiden. Romanen utspelar sig från mitten av 70-talet ungefär till mitten av 80-talet med framåtblickar till när jag skrev nu, säg runt millennieskiftet, så att man får se var Johan befinner sig idag när han är 37 år och har egen familj, och var Monica och morsan befinner sig också. Det fina med Eriks dramatisering av boken tycker jag är att han genast förstått vad kärnan i den är. Alltså jag har ju tidigare kallat det för att det är ett kammarspel för 83 personer, för det är så mycket släkt, vänner, kompisar och andra som kommer in, och allting förs ner till köksbordet hemma hos familjen Kraft. Medan Erik har fattat liksom att det finns fyra huvudpersoner. Det är Johan, det är Monica, det är morsan och det är just tiderna, vad den spelar med. Och sen så plockat in på ett rätt subtilt sätt röster, människor, vänner, släkt utifrån, och fört in dem i precis lagom dos till köksbord, så man förstår att världen finns där utanför och påverkar familjen och familjens liv.